God morgon, god morgon. Alltså det är så roligt att få hoppa in här på morgonen och prata med er. Och framför allt när ni skickar så mycket kärlek tillbaka. När jag slänger ut frågor här och ni svarar. Tessa, Frida, ni satt in och svarade igår kväll, såg jag på den videon som kom ut igår. Och det betyder så himla mycket för mig. Ni kommer i och för sig inte, det var inte igår för er, men igår för mig. Skitsamma, ni fattar vad jag menar. För jag ligger någon dag före i hur jag producerar videoserna. Men i alla fall, idag ska vi prata om PCOS. Och varför ska vi prata om PCOS? Egentligen, I don't know. Jag vet inte exakt varför vi ska prata om PCOS. Men mitt sinne och min inner guidance har talat om att vi behöver prata om PCOS. Och fråga er, ni som har fått diagnosen att ni har PCOS, vilka symptom är det ni faktiskt har? Därför att jag börjar få en teori. Ja, den här är inte fakta ännu. Det här är teori. Men jag börjar bli lite fundersam på vad exakt är det som verkligen gäller med PCOS. Och ja, jag ska gå in mera på det när jag har mera utav era svar. Mera utav era symptom. Jag tänkte att jag ska läsa upp bara de symptomen som internet säger. Eller det här är på kry, vi ska se. Vart tog det vägen då? För som sagt, jag börjar ha lite misstankar om att det här kan röra sig om andra saker. Oregelbunden eller utebliven mens. Nummer ett. Svårighet att bli gravid. Nummer två. Viktuppgång. Nummer tre. Ökad hårväxt i ansiktet, på bröstkorg och mage. Nummer fyra. Akne. Nedstämdhet. Minskad sexlust. Det är alltså sju stycken symptom som Kry, den hemsidan, säger är vanliga tecken på PCOS. Och varför jag också började bli lite fundersam på det här är för att det är extremt många kvinnor som har kommit till mig sista tiden, sista veckorna, som säger jag har fått diagnosen PCOS, därför kan jag inte bli gravid. När de höll på med mina utredningar under hela den här fertilitetsperioden, så var också PCOS en av de grejerna som de höll på att finula på. Och bara, ja men det kanske du har, det kanske du inte har. Och sen i nästa stund så var det, du kanske har för lågt BMI för att bli gravid. Och i nästa stund var det, vad ska vi göra med dig nu då? Alltså på riktigt. När jag höll på med de här undersökningarna, och nu i efterhand kan jag skratta åt det, men jag kan tänka mig att du känner ungefär precis exakt samma sak. Det känns lite high chaparral. Det känns lite som gissningar. Och det finns såklart läkare som är helt fantastiska. Nu pratar jag utifrån min egen bara upplevelse, hur jag upplevde det. Jag fick en känsla för mig att man inte riktigt visste säkert. Och det var också så här rörigt, eftersom i mitt fall så sa de ju först att jag hade perfekt ägglossning. Eller perfekt ägglossning. De sa att jag hade ägglossning när de gjorde blodtesterna. Och det var ingen som tog in liksom i, vad heter det, beräkningen att jag berättade att min mens är väldigt oregelbunden. Ibland var det 23 dagar i en cykel, ibland var det 35 dagar. Alltså det var också high chaparral i liksom cykeln, men det var ingen som lyssnade på det, och det var ingen som överhuvudtaget la någon vikt vid det, utan nej men blodproven säger att det är så här och då är det så här. Det var ju först när IVF-läkaren sen då, som var den första som faktiskt jag kände lyssnade på mig. Henne kom jag ju till efter flera år utav att hålla på och träffa massa olika läkare och så. Men det kändes som att hon var den första som verkligen lyssnade och hon brydde sig. Hon var helt fantastisk. Hon ringde till mig och följde upp med mig efteråt, eftersom jag sa så här: jag vill inte göra IVF. Och då hade vi ändå åkt 3 timmar från Luleå till Umeå. Till Umeå universitetssjukhus tror jag var. För att träffa den här läkaren. Men jag trodde ju på riktigt att vi skulle dit på någon sorts form av bara informationsträff. Grejsmörs. Alltså jag trodde på riktigt att det skulle vara jättemånga som skulle vara där samtidigt och att det bara var ren info. För att jag visste ju i min inner being att jag ska inte göra IVF. Och det finns andra videos här där jag förklarar varför det var. Och hur glad jag är att jag stod på mig. Att jag vågade lyssna på min lilla magkänsla som sa, gör inte IVF. I alla fall. Varför jag berättar det här nu är bara för hela den här high chaparallen som jag upplevde att det var. Och jag upplever att väldigt många av mina klienter också upplever att det är lite high chaparall när man ska få en diagnos. Vad är det egentligen som pågår?
Så jag tänker att gräva in mig mer i hela ämnet utav PCOS. Därför tidigare så har jag sagt att jag tänker bara ta emot klienter som har fått en diagnos av oförklarlig infertilitet. För det är det som jag är fett bra på. Det är det som jag har helt fantastiska resultat på att jobba med. Därför att där är det för mig en övertygelse om att okej, om allting ser fysiskt bra ut så är det... Då är det blockeringar som ligger. Men det som också var för min egen del var ju att vi kom ju faktiskt fram till att jag hade ju ingen ägglossning. Jag fick aldrig någon diagnos med PCOS, men däremot så fick jag diagnosen oförklarlig infertilitet. Men sen visade det sig också att jag inte hade någon ägglossning. Ni ser, allt där känns bara lite rörigt. Och det var lite rörigt. Men sen fick jag ju också då igång ägglossningen. Genom att börja programmera mitt sinne. Därför att vårt sinne har en sån enorm kraft. Det har kraft att se till att mensen blir utebliven. Det har kraften att se till att vi får ständiga missfall. Det har kraften att se till att vi får akne. För jag hade också akne. Jag hade jättemycket akne. Som jag hade fått så efter att jag gifte mig. Jag fattar verkligen inte vad det här var. Men det var verkligen så här blämmor liksom över hela kinden. Och nu har jag fått bort ärren, vilket är helt fantastiskt. Så nu är min hy verkligen fin. Men en period där under några år, det var liksom hela kinderna så här, och det var väldigt oregelbundet. Det var lite överallt verkligen så här stora blämmor och jättestora så här röda är över kinderna. Och det där blev ju liksom, det var ju som vuxenakne, för det var ingenting jag hade i tonåren. Men sen när vi med hjälp av förståelse från mitt undermedvetna sinne så visade det sig att varför jag ibland fortfarande kan få finnar. Nu, tack och lov, peppar i väldigt mycket mindre skala. Men varför jag hade det då? Det var det här konstanta påslaget av känslan av att vara maktlös. Känslan av att inte veta vad jag skulle göra, vad jag skulle ta vägen. Känslan av ja, men total maktlöshet. Det skapade sån stress i hela min kropp. Vilket gjorde att aknen var en symptom utav den här enorma stressen. Så nu, efter att vi har fattat... Jag och mina kollegor som har hjälpt mig. När vi har fattat vad exakt är det som mitt subconscious mind. Vad är det mitt liksom undermedvetna sinne höll fast i för belief, för programmeringar. Som gjorde att det utsöndrade all den här aknen. Så fort jag nu vet om det. Och varje gång jag får finnar. Så kan jag verkligen titta tillbaka och bara se. Okay, vad har jag haft för känslor de senaste dagarna? Varenda gång så kan jag titta tillbaka och se. Just det, jag har haft en känsla av maktlöshet. Det är helt otroligt hur vårt sinne funkar och hur våran kropp pratar eller visar för oss symptom av någonting som är en grundorsak som är mycket, mycket djupare än vad symptomet visar. Det är därför det är så viktigt att vi inte bara botar symptomen som till exempel IVF gör eller som olika tabletter och läkemedel gör. De botar symptomen men de botar inte grundorsaken. Och det här kommer jag göra en helt annan video på där jag kommer förklara varför är det viktigt att bota grundorsaken och inte bota symptomet. För när vi botar symptomet så kommer vi vara kvar med ett underliggande problem som i framtiden med största sannolikhet kommer skapa väldigt många andra problem fysiskt och mentalt. Så det hade varit fantastiskt att få er hjälp och höra ni som har fått diagnos PCOS eller den läkaren har sagt att ni kanske har PCOS. Skriv jättegärna här i kommentarerna vilka symptom är det ni har. För det var 7 stycken symptom som hemsidan Kry rabblade upp. Vilket av de symptomen är det ni har? Vad är det läkarna har sagt? För att jag kommer verkligen dedikera mig till att gräva vidare i detta och se ifall mina egna teorier stämmer kring detta. För att om de stämmer så kommer det definitivt vara en av de saker som jag inkluderar i min praktik också vad gäller fertilitet och överkomma infertilitet. Så att du, oavsett med PCOS, inte PCOS, men att du kan bli mamma, skapa ett mammaliv på dina egna villkor så att du kan leva i glädje och frihet tillsammans med dina barn. Jag skickar jättemycket kärlek, önskar dig en fantastiskt fin dag och jag ser fram emot att läsa dina kommentarer. Så ses vi i nästa video. Puss och kram, hejdå!